Trädgårdsarbetet fortsätter. Såklart. Visste jag att jag hade gjort den här? Klart, i förra. Kommer inte ihåg. Men ja, här har vi gjort en liten rabatt. Med stenar och såna här. Ja, krukorna ska inte stå så här riktigt. Men det får de göra just nu. Här har vi sått gräs. Vi sa det ser ut som två gravplatser typ förut. Men där och där. Även här borta har vi tagit ner en buske. Sen. Pionbusken ska stå kvar där för den får plats när vi ska göra altanen. Den här tänkte vi ta fram till framsidan. Här har vi tagit bort en buske. Och trädet. Kolla vad öppet det blev. Så här håller vi också på så gräs. Och nu är vi i full gång här i vårt trädgårdsland som det ska bli. Här sitter tjejerna. Och här är alltså vår egna lilla skog här. Det är så mysig. Vi har lite blommor och sånt. Jag såg till och med att det kom vallmo här förut. Men de har vissnat nu. Men här har vi blåbär. Och mer blåbär. Vi har en hallon, lite hallonbuske längst in där. Det är lite svårt att komma åt men... Och sen körsbär också. Såg jag. Den har väl kommit över från grannen skulle jag tro. Så det är så mysigt här faktiskt. Och här är Usi. Och sliter. Ta bort en till buske. Här ska vi gräva ut bara liksom gräset. Och så ska vi lägga en duk. Och så ska vi ha bara vitt grus här och massa pallkragar. Och sen av Matildas mamma så ska vi få lite mer hallonbuskar. Som vi tänkte ha typ där. Bredvid svartvinbärsbuskarna som vi har där. Så rabarberna och det ska vi se om vi lyckas få i planteringslådor. Och resten får gå bort. Inte träden, men det andra. Så, en buske där borta, en buske där, och så håller vi på att gräva ut här. Nu har vi väl grävt en fjärdedel blir det väl ungefär av hur stort vi tänkte ha det. God morgon, tänkte jag säga. Klockan är visst 12 tror jag ungefär, så det är inte direkt morgon längre. Jag är på väg till Gem och Fix, det ska stänga här. Där jag bor. Så det är lite oklart om det kommer vara öppet eller inte. Så jag ska åka dit och vi ska köpa massa vad heter det? Kantsten till det här trädgårdslandet vi håller på att göra. Var det något mer jag ska köpa? Lite fler planteringslådor. Och sopsäckar. Alltså jäklar vad sopsäckar det går åt när man ska gräva bort jord och gräs och grejer. Så det är vart jag är på väg. Jag tog inte med några barn idag. Så får vi hoppas att det här går snabbt och smidigt. Och jag kan få tag på dem där. Det jag ska ha. Här har vi lagrat upp med grus, stenar som vi ska ha i trädgårdslandet. Och här är de jag var och köpte. Vad kallas det? Kantsten. Sitter lycka och leker. Aja sover. Och Usi försöker få ner en stubbe. Måste ha det varit något stort träd här förut. Oj vad mjuk den är eller?
fortfarande mycket myror här ju. Det var massa ägg och äckel här. Och är fortfarande, men han den där bryr sig inte. Vad mjuk den är. Du ser snaggat sig också. Det är som inte ser. Den här stubben sitter fast. Kan man säga. Nej. Den är inte loss. Halva stubben av. Och snart den här. Myrorna här. En stubbe? Nej. Det är borta. Eller den är borta. 1000 myrägg också och myror. Nu så. Nu är det inte, det är inget kvar nu. Ja, men ingen så här rot. Bara flytta upp rabarberna. Ja, kan du lyckas äta vi pizza. Vad sa du, gubben? Ja, det luktar så jävla äckligt också det här. Det luktar kattbajs när man har grävt upp stubbar och så här mycket jord. Gammal jord. Dömyror. Kolla äggen där, ser ni. Det var hur mycket som helst. Man kan aldrig ta för mycket myrspray. Bort. Lite till. Lite i högen här borta. Da-da! Börjar likna någonting. Rabarberna. Nu håller vi på att lägga ut de här dukarna. Och sätta nya planteringslådor. Och hälla i stenar. Så det allra sista fixet. Sopsäckarna håller på att tas bort. Det var ju mycket mer förut. Som ni säkert såg tidigare video. Klipp! Vad fint! Nu är planteringslådorna, de här som har fötter. Åh nej, jag ser att jag har missat en sida. Färdigmålade. Wow. Wow. Så nu ska vi plantera lite, odla lite. Här bygger grabbarna ett förråd. De har grävt ner marken och sen lagt plattor. Och så förrådet här. Så vi ska ha gräsklippar och sånt i. Perfekt att ha den på den här sidan för att vi är ju aldrig på den här sidan ändå. Sätt upp staket för övrigt. Det var länge sedan nu men kanske inte visat. Här ska hallonbuskarna stå. Nu ska det bara planteras. Wow. Första rabarberpajen av våra rabarber från trädgården.
Vart är månen? Vart är månen då? Fiska haj. Ja, får ni en haj, jag lovar jag kommer direkt. Hej, hej. Hej, hej. Aja, vad vinkar du till? Tror du det är ett skämt eller? Nappen får jag i alla fall. Pappa! Och pappa månen! Du ser pappa månen. Månen där uppe. Månen. Pappa! Pappa, pappa är inte där. Är det? Älskar du Aja? Aja! Åh, du är snäll. Aja! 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 På Aja puss? Puss, puss Aja! Puss, puss Aja! Oj! Rädda fisken. Oj. Så. Nu kan du rädda den. Bra. Går det? Du kan, ja. Oh-oh. Skynda dig fisken! Ja, badet! Bra! På badet! Nu är den på badet, ja. Nu klarar den sig. Titta! Nu kan hon ta dem! Inte alla når dem. Når hon inte dem? En gång till där. Ja, fjäril. Jag väntar lite. Jag väntar lite. Inte jag når dem. Inte jag når dem. Blås en gång till då. Inte når en. Nådde hon inte dem? Nej, inte heller nådde dem. Prova igen då. Inte, passa inte. Nu kan hon ta dem. Nej, inte nådde inte dem. Inte nådde inte dem. Jo, de landar på gräset den här gången. Du vill ha mer. Hej Alika. Bra. Okej.
Kommer monstret. Det är bra att du räddar dig också. Du får skrämma iväg monstret, Lucka. Skräm den. Skräm den ner. Du får sparka vatten på den. Sparka vattnet på monstret. Bra, Lucka. Kommer monstret? Nu ska vi gå och bada igen. Idag blir det karstorp som igår. Jättebra väder den här veckan. Aja, kom! Aja, ska vi gå och bada? Ska vi kasta iväg katten? Ska ni ta med dem och bada med kottarna? Myra. Det var en myra, ja. Nu får jag en myra. Lyckas favoritord. Eller, vad säger man? Mening. Ingen fara. Vad gör du, Aja? Den här bruden har ju för övrigt slutat sova nu på dagarna. Men kvällarna har blivit mycket bättre. Vi har ju haft riktiga problem med den här tjejen. Hon har ju hatat att sova från the day she was born. Och även fast hon har sovit jättelite på dagen så... alltså det, ingenting har hjälpt. Men nu helt plötsligt, för vi har ju provat annars också att hon inte ska sova någonting på dagen. Och hon har sovit en gång om dagen sedan hon var 4 månader, så hon är verkligen så här... jag vet inte varför hon inte vill sova helt enkelt. Och ändå hon somnar typ vid 12 på kvällen. Jättelänge. Sen nu har hon börjat, eller för ett tag sedan så började hon sova, somna tidigare. Tidigare, typ 9:30. Men hon vaknar typ varje kvart hela tiden. Men nu helt plötsligt, nu lägger hon sig typ vid 7 när hon inte sover då. Nu är det senaste. Hon vaknar typ en gång i timmen kanske. Så det är jättelite. Så det är så skönt, för nu har vi fått kvällarna tillbaka. Och Lycka sover inte heller, så hon brukar också somna vid typ 7:30. Lite tidigt, alltså om man tänker att Uzi när han jobbar, att han är borta från typ 7 på morgonen till 8 på kvällen eftersom att han spelar fotboll. Vad gör man inte? Gömmer du dig?